Nej, det kändes inte. Alla gick på... Tomt här uppe. Jag vet inte, alla gick på de där husen. Nice. Det är bara att tacka till emot. Ja, kul. Jag fick M16 i alla fall. Bend over, bitch. Nice. Har någon som varit på övre taket? Ja, jag landade där. Det var ja, men alltså övre. Den här högsta delen. Jag landade där, sa jag. Jag sa när jag gick ner också. Jag tar övre taket. Yeah, well, you missed some stuff. Det var väl ingenting där uppe? Ja, Red Bull, 762 ammo. På höga taket. Höga. Inte ja. Högra. Det är inte höga taket. Det var fan ingenting där. Nej. Nere vid basketplan. Ja, precis. Det är inte Avlon. Nej, jag vet. Det här, men det är Thomas som är fel. What? Jag är vid Avlon nu. Här borta där jag är. Jag är kring Avlon. Shit, the confusion is fucking real, man. Holy fucking shit. Jag vill ha en shotgun om det är någon som hittar den. Jag hittar en M16. I'm on my own now. I'm fucking Rambo, man. Basketplanen var lootad, eller? Snabbt! Jo, men jag måste ju kunna få sätta mig när jag kan inte hjälpa det här talet för ammo också. Let's go, team! Han stängde sin dörr, grabbar. Kom hit. Provider. Den. Bra till här, eller? Ja, den stängdes precis. Okej, okay. Det var inte jag. Döda den. Var det ingen där? Nej. Jag är helt säker på att den stängdes. Hur fan kan det stängas utan att jag var i närheten? Huset bakom däremot kan det vara för att jag tog en kul. Du är fan sämst. Nej, det var fan till jävla Sverige. Jag såg inte i synen. Adrian ser ju spöken. Nej, det är inte. Okej, boys. Clear the area. Clear the house. Wow. Vänster. Ender stängt här. Vi skulle behöva hjälp här. Ja. Ender stängt här. Ah, gå ut! Jag vill ha lite level 2 och level 3 grejer om ni hittar. Jaha, det vill inte det. Nej, så ingen av oss kommer ta dem före. Nej, men Alman... Granat. Har ju det där. Alman har varit utanför. Ja, de är i det här huset. Vad fan ska jag inte? In och clear. Vad innanför? Ja, de är till vänster. In då. Gå vänster. Uppe. De är våningen ovanför. Stäng dörr här. Jag blockade. Okej. Jag är under. Sluta. Allmän, gå till Engberg. Nej. Jag går till Engberg. Han kommer troligtvis hoppa. Nej, jag droppar ett första steg. En är sänkt. Vad händer då? Snart. Jag håller. Ta först hit kitet som gillar. Allmän, chilla. Ja, jag står här, tackar jag bara. Om någon går in i rummen så kollar vi. Jag går in i rummet här borta. Gå inte med. Stäng dörr vänster. Ja, det har en dörr här. Vänta, jag kommer med en shotgun, jag har en shotgun. Ingen som varit här inne, här är en... Jag har en stäng dörr här. Skar. Vart? Första. Vänta, jag kommer... Blow it. Fuck up. Ja, vänster, han är där. Fuck! Nice. Alla sätta allt, jag ska ha någonting. Ge mig, jag bara tar. Men fan, ge mig lite fem. Ah, men seriously! Jag går. Vem var det som bara tryckte på allt? Jag har inte gjort någonting. Jag vet inte vad det gör i alla fall. Vem var det som fick upp 8 gånger skåpet? Det var jag. Jag har en SK. Ja, ge honom den. Någon som behöver angled. Eller vertical. Ja, vart är åttagångsskåpet? Jag har det. Men kan du droppa det då? Fan. Varför? Jag vill ha det kanske. Ja, men han, är han har ett vapen som är till för det. Vad har du för vapen? Berätta det. SKS. Okej då. Jävla fan. Vänta. Här. Shit, fan vad kungliga vi var. Jag droppade det. Det var ju så... Oh, it's my goodness.